Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag är det så att jag lirar ett nytt spel som heter The Forest. Spelet är inte nytt men det är nytt på min kanal. Vi är 7 stycken som spelar ihop. Det är Kevin, det är Nino, SarTV och Kevspot, Jumbomil, Demon Gaming, en som heter Kind of Nice och Skäggfobi. Jag tror det var allihopa. Jag räknade inte, jag tror det var alla. Och det är så enkelt att jag har en bra nyhet och jag har en jättedålig nyhet. En bra nyheten är att vi spelar Forest och vi har en ny serie på kanalen som jag tycker ska bli jäkligt roligt. Och vi har spelat i lite drygt 4 timmar på servern redan. Så vi har hunnit ganska långt och jag ska gå igenom det med er också. Men den dåliga nyheten är att de här 4 timmarna som jag spelade in igår är borta. Filen var korrupt och jag har inte kunnat spela in någonting. Eller det är borta helt enkelt, det är sönder. Så att jag får börja om. Så detta blir lite av mitt första avsnitt till er. Men vill ni se det som har hänt så rekommenderar jag verkligen att gå in och kolla på de andra grabbarnas kanaler. För de kommer lägga ut avsnitt där vi är i grott. Vi sprängde ett stort jäkla monster med dynamit. Vi har byggt upp basen i ganska stora delar av den i alla fall. Och vi fortsätter grinda vidare på det. Vi utforskar kartan. Så att vi hade skitroligt. Och särskilt då när vi var alla 7 igår med var riktigt, riktigt kul. Så att vi har även hittat lite förnödenheter. Så här finns lite booze, dricka, mediciner, choklad. The Forest är ett survival-spel. Det betyder att vi ska överleva. Man måste samla mat, vi måste bygga shelter. Vi måste, alltså skydd, tak över huvudet så att vi klarar oss. Sen finns det på den här ön. Precis när du startar spelet så sitter du i ett flygplan som kraschar. Och sen ska du bara överleva. Så att det som finns på den här jäkla ön, det är typ blodiga monster, kannibaler. Det ser ut som typ människor, men vi vet inte riktigt vad det är. Och det kan bli ganska läskigt. Och sen de här jäkla, det finns monster som är nere i grottor och sånt som är ännu värre än de som springer runt här uppe på ön. Så att det är spännande och det är jäkligt läskigt. Och vi satt och skrek och vi satt och skrattade och vi satt och mördade, eller vi hade ihjäl såna här. Man har ju då en yxa som man kan svinga med bäst man vill liksom. Det man kan göra också är att man kan crafta grejer. Här har man en hel bok med olika, för er som inte har spelat detta tidigare. Man har olika grejer man kan bygga, crafta upp. Typ hyllor, vapen, olika traps. Olika traps även för de här monsterna då. Så det finns rätt mycket. Man kan bygga båtar, man kan bygga allt möjligt. Det vi håller på med, vi har byggt huset. Vi har byggt lite olika sådana här hyllor. Vi bygger lite land så vi kan äta blåbär och sånt. Det måste man ju givetvis hålla uppe också. Mat, dricka och HP. Här kan man förvara saker. Här är typ pilar. Här är stora träd. Här är pinnar. Här är stenar. Här är ben. Här samlar man vatten när det regnar. Så att man kan dricka. Och jäklar vad rädd jag blev. För det var högt ljud. Och här kan man hänga mat. Som man då grillar och så vidare. Här saknas det lite grejer, ser jag, pinnar och logs. Nu grindade vi rätt mycket igår så att vi hämtade hur mycket som helst med olika logs och pinnar och skit och byggde. Så att nu har vi ingenting just nu. Sen har man faktiskt en tändare så att man kan elda. Man kan kasta pengar på elden för man hittar olika grejer. Och detta är min inventory. Så att jag har choklad, jag har kött tydligen. Fisk hade jag också. Ätbar. Skinn, kläder. Vi hittade en kamera också som man kan titta på film i.
För att som det verkar är det att du har tappat bort din son eller någonting på den här ön. Så man hittar små ledtrådar hela tiden. Typ teckning, typ video på honom, familjen då. Broken Toy och lite sådär. Där är typ Timmy då, om han heter. Man kan titta på. Sen kan man då i det här menyn, eller vad man ska säga, kombinera olika saker. Så jag har en klocka. Och kombinerar man då tape, klocka, sprit, pengar och kretskort så kan du fixa explosive till exempel. Här har vi flares, här har vi tender. Det är ganska rått spel, det är ganska blodigt spel. Så ni yngre publiken som tittar, jag varnar er nu så att ni är medvetna om det. Det kan vara rätt blodigt, särskilt då när de här kommer. Har vi mer? Vad kan vi göra med de här egentligen? Det är bara explosives med dem. Right. Saven kan man göra olika... Typ boosta sina vapen med. Som typ repet. Man kan göra en jäkla massa grejer med rep. Quiver är ju inte dumt att ha. Stickbag, rockbag, spearbag. Allt sånt är ju bra för att du kan bära mer med dig. Batteri, vad kan vi göra med det? Det är också intressant. En ficklampa och batteri som är recharge plastic torch. All right. Old gun ammo. Vi håller på att hitta bitar. Man måste hitta 8 bitar. Jag har hittat en då. Det här är part 5 av 8. Och det använder man dynamit för att spränga upp olika hål och sånt kan man också göra. Så jag kan väl bara hämta lite logs bara för att visa det ser ut. Vi kan bygga klart vår bonfire. Jag vet faktiskt inte varför den har gått sönder. Hoppsan. Inte hoppa där. Sen har man stamina också. Jämte magsäcken längst ner till höger så har man en, ni ser den baren som är blå. Till vänster om den blåa så är den ljusblå som håller på att fyllas upp. Och den försvinner när man springer eller när man hugger med yxan och sånt då. Akta! Rådjur ger ju mat givetvis. Inte bara mat utan man tar deras hud så man kan bygga eller crafta olika armor och så vidare då. Men om vi kan kasta ner dem härifrån. Det vore ju smidigt. Det plötsligt springer upp och hämtar allihopa. Så återigen, jag ber jättemycket om ursäkt för hela de 4 timmarna är borta. Jag vet inte vad jag ska göra och hur... Det är kört liksom. Det kommer inte komma tillbaka, det materialet. Så att, återigen, spring gärna in... Oj, fall damage. Som i Fortnite. Gå gärna in och kolla på de andra boysen, deras kanaler och så. Så att ni får se vad som hände. För att vi hade sjukt roligt alltså. Jag behöver mer pinnar för att göra klart den. Det här är en massa vagnar som man kan hämta stockar på som man kan bära. Jag tror det är 12 stockar istället för 2 som jag springer runt med nu då. Lägger vi dem där i, springer upp och hämtar lite pinnar så vi kan bygga färdigt och få lite eld. Det är även så att man kan frysa. Givetvis så är man inte försiktig så kan man frysa ihjäl. Sen är det de här kannibalerna eller monstren som bor på ön är rätt smarta. För att de lär sig saker, de utvecklas, de lär sig var våran bas finns någonstans. De hämtar hjälp och de skickar scouts. Och, så att man får vara försiktig alltså. Och de kan liksom springa runt mitt på ljusan dagen så att man kan höra dem här ute och komma springande och attackera och sånt. Ligger det någonting? Eller vad är det? Ingen aning.
Ni som har spelat, vad tycker ni? Tycker ni att det är ett bra spel? Jag har de 4 timmarna vi körde igår, jag tycker det är skitroligt. Särskilt då när man är lite fler folk inne och det händer massa grejer och man utforskar och så vidare. Så, mysigt. Min tanke sen är att jag skulle försöka göra lite... Jag ska försöka göra en träkoja här vid. Hade jag tänkt i alla fall. Jag tror det kan bli rätt häftigt här uppe på kullen med. Och då går man hit, tror jag. Det var. Där ja. Jag har gjort en plattform. Eller bara märkt ut en plattform. Och där ser ni att man kan märka ut. Jag kan inte ramla ner på berget. Ser inte vilket håll den är på. Avvakta med det. Och så kan man bygga till exempel plattformen först. Där nere har vi skövlat en jäkla massa skog. Där nere var det rätt mycket monster igår också. Jag var rädd. Och som Skäggfobi sa, han vill inte spela detta spelet själv för han vågar inte. Jag är nästan lite samma nivå. Alltså. Jag tycker det är skitscary när de kommer. Och det blir så jäkla mörkt. Ni ska få se här alldeles strax. Det bara går från natt idag på några sekunder bara. Så det är ett rätt så grindigt spel. Man får göra mycket, man får grinda mycket, man får samla mycket grejer hela tiden. Men samtidigt så tror jag det kan vara väldigt underhållande att kolla på och även spela för er som vill köpa det. Och nere i grottor och sånt under marken så är det ju ännu värre än vad det är här uppe då med monsterna. Hur många logs behöver jag? 14 stycken för bara baserna. Så ni där vad mörkt det blev? På en enda gång. Det är bara smalt till så var det mörkt. Jag vill inte... Jag kan bara göra lite så här, vi kan göra en sån. Kanske jag inte har tillräckligt. En pinne till behöver jag visst. Nu börjar jag frysa, till exempel. Springa ner till elden för annars så fryser jag ihjäl. Om inte de här funkar som värme. Måste prova. Jo, det gör det. Perfekt. Perfekt. Fryser vi inte i alla fall. Sen tror jag, i och med att jag är själv nu, eller ja, det går ju när vi är många också, men man kan sova så att det blir dag ungefär som i Minecraft. Vilket är jäkligt positivt. Bara springa bort med de sista 2 stockarna så kan vi gå ner och sova kanske. Håller vi på. Jäklar vad han skrämdes. Who are you? Varför ser jag inget namn? Hallå? Vem är här? Vem är det som är inne på servern? Tryck på Q för att prata i
In game. Jag måste kolla i Discord. Det är skäggfobi som är inne på servern. Jag är ju hungrig med. Skäggfobi kommer komma till Discord. Kan vi prata lite med honom också och se vad han tycker? Behövde jag inte mer mat igen. Kan man hänga upp det här så fint? Så att andra kan plocka. Vi kommer ju bygga en hel community. Vi kommer bygga en som en typ stad. Bara försöka överleva och utforska hela. Jag hoppas att ni tycker det är kul. För att då kommer det kunna bli också att vi spelar med flera olika personer. Vi gör olika avsnitt med varandra. Och ja, bygga upp en hel community. Jag stör mig på. Går det inte att flytta de här? De står så jävla mycket i vägen. Kan man då med sig en sån här uppe vågen? Väldigt bra fråga. Nej, tvärstopp. Det känns som att den här redan har nog fastnat. What the hell? Renen sa jag också, det var ju inte meningen. Rådjuret hade fastnat rätt in i väggen bara. Hola. Hej. Min chef ringde precis när jag loggade in. Nej. Ja, jag såg ditt namn och tänkte, ska jag springa dit? Och så kan jag inte prata. Så, nej, jag stannar här. Det är jättekonstigt för jag ser inte ditt namn. Jag trodde det var ett monster inne i basen precis när jag såg dig. Vet du varför jag tror att det är? Nej. Jag loggade in som admin. Med admin. Det kan vara det. Kan vara det. Men då ska jag väl anta att du kan ändra grejer och sånt här uppe då. Ja. Eller här inne menar jag. Det ska finnas någon ingame men jag har inte hittat den. Och såg att jag hittade aloe vera förresten. Ja, vad hittade du det redan? Det låg här utanför våran mur. Växte. Nej. Nej. Och för er som undrar så sprang vi runt halva kartan igår och letade aloe vera. För att det kan, man kan healas. Eller man blir av med sjukdomar då. Alltså vi sprang så jäkla långt. Vi sprang hur långt som helst. Så jag har planterat lite aloe vera i våran planteringsgrej också. Det behövs. Jag håller på att bygga en trädkorg här uppe. Jag tror det kan se riktigt coolt ut. Ja, jag såg det. Om det liksom följer längs med bergskanten. Ja. Jag gick in en liten stund innan när du inte var inne. Och då såg jag den där. Tack. Alltså du vågade spela själv ändå så? Nej, alltså jag var i basen. Ja. Vågar inte gå utanför. Nej, det var dagstid. Jag var upp hit en sväng och bara, nej. Kan inte. Oj, nu klickar jag på andra skärmen så den byter. Det är lite oroväckande för att det står att den skippar frames, mitt streamlabs. Okej. Konstigt. Ja, så. Men du såg mina inställningar, va? Nej, jag hann inte kolla. Jag satt och spelade in då precis. Jag kör ju 15 000 bitrate när jag spelar in. Då lär mina skippa frames åt
HVT. Men du lär väl ha en bättre dator än vad jag har. Tveksamt. Ska se. Sen har jag hade något annat än på downsampling än vad du hade i alla fall. Ja. Ja, jag kollar efter sen. Yes. Byggningen i det här är lite weird, så att säga. Ja, så är det. Vissa grejer i alla fall, typ sätta custom floor är helt värdelöst. Ja, jag har inte vågat försöka mig på den. Jag såg när Kevin försökte med det igår. Ja. Den då? Ja, den här. Vilken nice. Ah! Va? Jag höll på, jag ramlade ner från basen. Ja. Vi ser, kan jag fixa detta efter vi fixar huset först. Är du fortfarande sjuk, eller på säga? Nej, jag tror inte jag är det längre. Annars har jag aloe vera på en bricka här. I think it's all good for now. Good. Jäklar, vad hungrig jag var. Jag måste gå och äta. Varför kan jag inte sätta dit den då? Aha, jag hade inte behövt att ha plattformen egentligen, ser jag nu. Aha. Men då kanske vi kan sätta den här i ett annat där då. Det trädet var för litet, såklart. Såklart. Där då. Vi har ju massa meds nu i alla fall. Ja, det har vi. Både det har vi gott om. Vad är det man behöver för en sån där kärra då? Är det bara pinnar? Ja. Se om jag kan köra upp en för. Nej, det gick inte. Jag provade också innan. Ah, jag försökte gå baklänges upp. Det kom man en bit i alla fall. Jaså? Ja, det man tänkte jag inte ens. Såg inte vart man gick istället. Det är klart. Nej, nu vet jag hur jag vill ha den. Jag vill ändra på denna. Varför går inte det? Eller hur gör man det? Där kan jag. Åh, här kom en... en stor logg flög ner från trädet. Alltså, jag låg och drömde om det här spelet i natt. Gjorde du det? Ja. Jag tror inte jag drömde om zombies och så, men jag tror att jag drömde om att hur man craftade. Jag borde nästan göra ett helt system av träkojer här uppe. Ja, men det är det jag för tänker liksom. Ah. Det här hade ju varit ännu mer nice. Varför du kollar jag inte alla grejer först? Jag kojan ju. Ja, vänta. Kolla på denna då. Den här är ju awesome. Den har ju balkong och grejer, vet du. Balkong ska det vara. Ja, fint ska det vara. Bygga mig en stickbag så jag kan ha fler pinnar. Ja, det vore inte dumt faktiskt. Både det och... Oj, nu snodde jag dina pinnar. Men både stickbag och stonebag och allt möjligt, tror jag. Ja. Men vi bygger väl på här lite, skägget? Ja, det tycker jag. Jag får tacka så jättemycket för detta avsnittet. Återigen, jag ber om ursäkt för att det har blivit så jäkla dumt med allt material. Men som jag sa, gå gärna in och kolla på de andra kanalerna och se deras reaktioner och så vidare när vi möter zombies och, eller monster, vad det nu än är. Till exempel, skäggfobi, min broder.
Hör du när jag skriker lite? Ja, jag tror vi alla skriker lite. Yep. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Vi hörs i nästa avsnitt. Ha det gott, hej!